In today's episode of Railers Play, what impact will artificial intelligence have on society? How can we know what is true or false? What happens when AI is smarter than humans? Can AI change company culture? Stick around for this interview to learn more. Hej Emanuel Karlsten, kul att träffa dig igen. Ja. Det var ett tag sedan, men då satt vi i en annan soffa. Ja, just det. Ja. Du, för de som inte känner till dig så är du journalist. Du har vunnit Stora journalistpriset. Du är ordförande i Mediaakademin och väldigt duktig på sociala medier och till och med ofta liksom pekats ut som en av de viktigaste i sociala medier. Så att jag tror att du är rätt person för det vi ska prata om nu, hoppas i alla fall. Jag tänkte vi skulle prata om AI, du och jag. Emanuel, vad skulle du säga att vi befinner oss på kartan idag när det handlar om AI? Har vi liksom kommit en bit på vägen eller har vi bara liksom tagit några pyttesmå myrsteg? Alltså det beror lite på vilket perspektiv man tar. Vi har ju tagit jättestora kliv i den allmänna förståelsen för vad det här kan innebära. Alltså det finns ju väldigt många AI-profeter som man kanske, inte minst som har jobbat på företag, har hört på någon konferens som berättar om den här dystopiska eller utopiska framtiden som har varit otroligt svårt, abstrakt att förstå. Men med framförallt ChatGPT, nu är det ju 1,5, snart 2 år i november ju, som vi har haft det, så har ju det gett oss en försmak. Så på så sätt mentalt har vi tagit ett jättestort steg. Tekniskt har vi bara börjat, tror jag. Nu är det första gången som vi ser hur det applicerbart i våra liv skulle kunna se ut. Så att det är väldigt tidigt. Du är journalist, hur använder du AI? Jag använder det, till exempel en väldigt simpel sak så är det att processa stora mängder data. När det kommer utredningar, 500 sidor, det ska skrivas någonting snabbt om det. Man vet att man söker efter någonting, så är det väldigt enkelt att ladda upp hela utredningen då och få hjälp att helt enkelt kunna konversera med någon som har då all den kunskap som står på 500 sidor. Men sen också i allt från spåna saker att skriva om till att korrläsa eller förbättra texter, den typen av saker. Och det ska man komma ihåg att där vi är idag är ju ett väldigt tidigt stadie för det. Sen bildmässigt kan man göra jättemycket såklart, bildsätta texter och sånt. Ja. Vi kommer till det alldeles strax. Jag tänker först en reaktion på, om vi tittar bakåt i tiden lite grann, ser du något mönster i hur vi människor har reagerat historiskt sett när det har inträffat stora tekniska eller stora förändringar så att säga? Närmast tiden ligger väl internet kan jag tänka mig, men även längre bak. Hur brukar vi människor reagera när sådana grejer kommer? Det finns ju det som brukar kallas den här hype-kurvan som handlar om att först så pratar man allting blir utopiskt och förväntningarna går i taket. Så väldigt snabbt så går det ju neråt i takt med att förväntningarna inte infrias, kanske man kan säga. Det vill säga att tekniken kommer inte lika snabbt som vi har målat upp att framtiden skulle komma. Och då går vi ner en utopisk dal. Och sen så lite smygande puttrar det där in i våra liv. Teknikförändringarna, internet som du pratar om, mobiltelefoner. Alla de här stora teknikskiften har ju varit så att först kommer utopi, sen så går vi ner och ser alla baksidor. Och sen helt plötsligt så förändrar våra liv utan att vi tänker på det. Så att jag skulle säga att vi är på väg ner i dystopikurvan kan man väl säga. Har vi nog varit en tid. Ja. Samtidigt så gillar vi ju människor riktiga relationer också, eller hur? Ja. Och det här med AI kan ju också, en grej bli att det blir mindre av riktiga relationer. Ja, men och det där är väl intressant tycker jag att tänka vad det är som är riktigt och så. Det tror jag att vi kommer behöva värdera och omvärdera många gånger gällande mycket i livet. Alltså det som vi värderar som riktigt. Det är ju samma sak med sociala medier när det kom. Alltså att vi pratade om att det som skrevs i text inte var riktigt. Och att man pratar om IRL, i riktiga livet och inte riktiga livet. För de flesta människor så är det ju inte de som gör skillnad på det, vad som är riktigt och inte riktigt. Men med det sagt så är det någonting som pandemin lärde oss, så har det ju att det är inte så att vi kommer leva i en tid där vi älskar att prata med varandra genom skärmar eller att inte ha fysiska möten. Utan att det händer ju någonting i de fysiska mötena som vi människor alltid kommer nog eftersträva. Så att på något sätt så jag känner kanske ingen större oro. Vi kommer vilja ha fysiska möten, vi kommer vilja ha fysiska samtal. Men det finns så väldigt mycket som det digitala kan komplettera och hjälpa oss förbättra i våra liv, tror jag.
Vi har redan nu sett vad AI kan göra. Det kan vara fejkade grejer av olika saker. Det kan också lösa bra problem och så vidare, så att säga då. Men går det att veta vad som är sant eller falskt idag egentligen? Nej, är det korta svaret på den frågan. Och jag skulle kunna göra någon slags punktlista här på så här kan du göra idag för att identifiera om det är en fake-bild eller någonting. Men det är ju bara en tidsfråga innan det inte kommer vara på det viset. Vi får nog utgå från, tror jag, att vi inte kommer veta det och att det kommer bli så pass bra teknik att vi inte kommer förstå det. Men vad gör det med en människa och ett samhälle? Ja, när vi inte vet vad som är sant eller falskt och vi inte kan riktigt hantera, du har inte verktygen för det. Så att säga. Och det där är ju centralt, och jag tror att AI kommer snarare vara symptomet än roten som vi kommer se. Alltså det är inte AI som kommer vara roten till att vi har liksom en förlorad känsla kring sanning eller gemensam verklighetsuppfattning. Utan det kommer snarare kanske bli just symptomet, att vi kommer använda det för att förstärka det som redan är på väg. För att det är ju en tendens som har pågått länge, och inte minst i USA. Sen förra USA-valet här med 2016, valrörelsen och så. Så den känslan bygger ju mer på att vi har en demokrati som är ganska ung ju. Alltså det är ett relativt nytt projekt, 100 år bara, kollapsat minst en gång under Nazityskland. Som när man drog igång det byggde på att man behövde få människor att känna sig som en del av samhället. Att man var nära gräsrotsrörelser, föreningar där man kände att min röst hade betydelse. Och där vi kanske har tappat det lite de senaste 30 åren. Att man inte känner att min röst har samma betydelse. Att beslut fattas väldigt långt ifrån mig. Och då känner man också att om jag inte är en del av systemet, vad innebär det med vad som är sant och inte sant? Och då söker man sig kanske till ett annat system eller till andra förklaringsmodeller. Och det är klart att det där förstärks med det digitala och inte minst med AI. Du, många branscher ställer sig frågan hur AI kommer att påverka just den branschen man själv är i, så att säga. Det är massor med jobb, kommer massor av jobb att försvinna, och det kommer kanske skapas nya, eller det kommer ju skapas nya. Alltså, vissa har kommit längre än andra också i den här analysen. Vi jobbar inom teknikkonsultbranschen till exempel, med den stora omställningen i samhället. Hur tycker du vi ska förhålla oss till AI? Liksom? Men jag tycker att det är väldigt intressant. Det pratades ju väldigt mycket när ChatGPT släpptes då, för det är ju startskottet för att vi sitter här egentligen och alla pratar om det. Om varför de släppte en slags ofärdig produkt, om man ska säga. Den är inte perfekt på något sätt, den här. Och medan alla har ju jobbat på en AI som ska komma till den här allmänna generella intelligensen. Och då så sa Sam Altman, vd där, att det var viktigt att släppa den nu för att det skulle ge oss tid. Alla företag, alla tjänstemän, hela samhället tid att ställa frågor om vad kan det här innebära framåt? Vad kommer det här innebära nu? Och vad vill jag ha i nästa version, så att säga. Så det som vi har fått nu är ju inte en färdig produkt som revolutionerar allt, utan som är en slags prototyp inför framtiden. Så det ger oss tid, inte oändligt mycket tid, men det ger oss tid att börja nu experimentera och förbereda för att ställa om, skulle jag vilja säga. Och det man gör då, tror jag, det är att börja titta på den verksamhet man har, gräva där man sår, såklart. Titta på vad har vi i vår verksamhet som skulle kunna förbättras med de här verktygen som finns. Och helt enkelt skapa en kultur av förändring i bolaget. Identifiera den data man har, identifiera de problem man har, ta hjälp av personer som är duktiga på det här, såklart också då, och kunna då sätta igång projekt i miniatyr där man effektiviserar någonting. För effektiviserar du i miniatyr så blir det ingen stor investering, men det blir en stor payoff, kan det bli. Och så har det skapat en kultur av förändring som du sen kan liksom, skala upp. Så det tror jag att det är det viktigaste nu, att börja det arbetet och göra det litet för att se hur du kan skapa effekt snabbt. Och jag tänker också, det är ju lätt att bli dystopiskt och bli rädd och så vidare. Vad det här monstret kommer att göra och inte göra. Men samtidigt är det också, man måste också tänka lite på det här potential att hjälpa oss att rädda klimatet, lösa cancergåtan och en massa andra bra saker. Alltså den här balansen mellan rädslan för vad som kan komma att hända och det positiva vad det också kan komma att ge. Det är inte helt lätt att gå där mitt emellan. Liksom. Nej, men jag tror att inte minst som företag så bör man nog tänka att som företags roll är det ju inte att vara politiker. Politiker är ju de som behöver fundera på reglering och allt det där. Om det är någonting vi har sett nu under de här 1,5 åren som vi har haft, så är det ju att vi aldrig haft en fråga där politiker har varit så snabba på bollen. Och det är ju tack vare olika forskare som har gått ut och verkligen talat i dystopiska ordalag om att nu är chansen att påverka, nu är chansen att sätta ramverket och nu är chansen att komma överens om vad vi tycker
det här ska växa fram till då. Och det har hänt väldigt, väldigt mycket där skulle jag säga. På EU-nivå, i Kina, i USA, i alla stora ekonomier. Är det tillräckligt? Jag vet inte, men det är i alla fall hoppfullt tycker jag. Att det har hamnat så högt upp på agendan för väldigt många. Samtidigt bygger det väl lite grann på att det spelar ingen roll, låt oss säga att om EU och USA enas om restriktioner så kanske Kina eller Ryssland kör på. Alltså men det på något sätt... Ja, men det är klart. Ja, men och den där oron kommer finnas och det är samma sak med massa starka kärnvapen när det kom. Liksom, det är ju samma sak. Att det är ett slags race här. Men ändå så känner jag, inte minst givet att forskare också tycker jag känner visst hopp eller tröst i det här. Att man har enats. Även de nationer som inte vanligtvis enas har liksom mötts och pratat om spelregler. På samma sätt som om det vore kärnvapen. Ja, det låter ju ändå lite positivt i alla fall. Du, jag tänkte vi skulle avsluta med den här frågan. Och jag lutar inte vare sig positivt eller negativt utan jag bara slänger upp den här på bordet. Alltså, att AI kommer att bli smartare än människan, det är ju bara en tidsfråga känns det som. Och innan olika system pratar med varandra och så vidare. Vad händer då tror du? När liksom AI blir bra mycket smartare än vad vi är? Ja, men jag har inte så mycket att liksom relatera tillbaka. Och historien kan ju oftast annars lära oss väldigt mycket. Men det vi har är ju de stora industriella skiftet till exempel. Det är väl det närmaste vi har. Och det som hände då det var att vi såg vad kan maskinen göra, vad kan den inte göra. Och det var det som liksom blev det som vi utvecklade. Alltså sen den industriella revolutionen så har vi hittat på massa jobb som vi knappt visste existerade. Och jag tänker att det kommer bli det vi kommer se utveckla sig nu också. Det finns ju massa saker i människans bristfällighet som vi älskar. Och det finns massa saker i människan som är djupt mänskliga. Relationer är en väldigt komplex sak. Vad är relationer egentligen? Vad är det som gör att jag är kompis med min kompis? Det är egentligen obegripligt. Det finns ingen objektiv sak som kan förklara. Skulle jag presentera min kompis för någon annan så är det inte så att den personen i sin tur kommer förstå varför vi är kompisar. Och det där är ju spännande och någonting som jag tror kommer utvecklas. Och inte minst blir viktigt för företag också att se att det man har som är unikt det är mellanmänskliga relationer och försöka bygga upp förtroende däremellan. Och i takt om att datorer tar över väldigt mycket annat, tar över väldigt mycket av vår kompetens, tar över väldigt mycket av vårt arbete så är det relationer, det mänskliga, det bristfälliga egentligen som kommer bli det unika och som vi nog kommer att få se exploateras på nya sätt av oss människor. Men ja, spännande eller? Mycket spännande och det var väldigt spännande och kul att träffa dig igen och resonera kring de här frågorna. Det finns ju liksom inget facit än. Exakt. Vi får se om vi spolar tillbaka här om några år. Här Du är välkommen till Railers Play när du vill, Emanuel. Tack snälla för att du kom hit. Ja, tack.